I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. O Gud, du som befriat ditt folk, lär oss att bruka frihetens ansvar så att vi lovsjunger dig, tjänar vår nästa och vårdar din skapelse. Genom din son Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Läsning ur Andra Moseboken. Mose sa, förlåt din tjänare Herre, men jag har inte ordet i min makt. Det har jag aldrig haft, inte heller sedan du talat till mig. Orden kommer trögt och tveksamt. Herren svarade, vem har gett människan hennes mun? Vem är det som gör henne stum eller döv, seende eller blind? Är det inte jag, Herren? Gå nu. Jag ska själv vara med dig när du talar och lära dig vad du ska säga. Men Mose vädjade. Herre, jag ber dig. Sänd bud med någon annan, vem du vill. Då blev Herren vred på honom och sa, du har ju din bror Aaron, leviten. Han kan tala, det vet jag. Han är redan på väg för att möta dig. Och han blir glad över att få se dig. Tala med honom och lägg orden i hans mun. Jag ska själv vara med både dig och honom när ni talar och visa er vad ni ska göra. Han ska tala till folket för din räkning, så blir han din mun och du blir hans Gud. Och staven ska du ha i handen, det är med den du ska utföra tecknen. Mose har just blivit kallad att befria folket och leda det ut ur Egypten. Och han är rädd. Hur ska detta gå? Alltså, Gud vill att han ska tala, säga kloka ord, han ska samla folket. Han ska förmedla Guds budskap. Och han vet med sig att tala, det är inte någonting han är bra på. Orden kommer trögt och tveksamt. Och det har faktiskt inte heller förändrats trots att han fått uppdraget och kallelsen från Gud. Han vädjar, låt mig få slippa Gud, ta vem som helst men bara inte mig. Till sist verkar Gud bli lite irriterad. Det är ju strängt taget han som har gett Mose hans förmåga och därmed också förmågan att tala. Men Gud blir inte bara irriterad utan känner nog också lite ömhet och säger, men du har ju din bror, han kan ju hjälpa dig. Han är duktig på att tala, det vet jag. Och så skickar Gud de båda, Aaron och Mose. Så att Aaron blir Moses mun, men det är ändå Mose som leder folket med sin stav och som inger Aaron vad han ska säga. Kanske är det någon av er som denna morgon eller när ni lyssnar till denna andakt känner, jag förstår bara inte hur det ska gå, det jag ska göra idag. Hur ska jag finna de rätta orden? Hur ska jag nå fram? Varför har Gud satt mig i detta uppdrag? Ställ er då nära Mose och tänk, han fick hjälp. Öppna blicken, kanske finns det någon bror eller syster som kan gå med och hjälpa dig med det du ska säga. Och löftet till Mose och till Aaron gäller också oss. Jag ska vara med dig i det som ska hända. Var inte rädd. Vet att gåvan kommer från mig och att jag ska inge dig vad du ska säga. Det är också ett tilltal från texten. Att öva sig för lyssnande och öppenhet för vad Gud vill med oss denna dag. Låt oss be. Här är jag, min Gud, och jag vill möta dig utan förklädnader. Jag är skygg för din närhet, men längtar efter ditt liv. Gör något vackert av min vardag och min kraft och låt ditt ljus lysa genom min otillräcklighet. Låt mig få bli en gåva till andra människor. Jag vet att du gläds åt min styrka och orkar med min svaghet.
En gång ska jag möta dig fri från allt mitt eget och älska dig utan förbehåll, så som du älskar mig. Amen. Med våra systrar och bröder över hela jorden ber vi med orden som Gud har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran, i evighet. Amen. Herren välsigne er och bevara er för allt ont, och före er till det eviga livet. Amen.